Det handlar om uttorkning av barn idag. Det går ju såna här elaka magvirus till exempel, och det kan sluta illa. Ja, men det kan det faktiskt. Du ska få berätta mer, Johan, men framförallt också vad man kan göra åt det, för det finns mycket att göra. Välkommen ska vi säga. Tack så jättemycket. När riskerar ett barn att bli uttorkat då, frågar vi först och främst. Ja, men generellt så skulle jag nog säga att alla barn och vuxna dricker lite för lite vätska. Många vuxna i slutet av eftermiddagen får huvudvärk, eller man känner sig trött och seg och degig. Många gånger för att man har druckit för lite eller kanske druckit fel saker. Den där nockon kanske inte är det bästa liksom att fylla på med, utan vi behöver vätska. Kroppen består ju mestadels av vätska, så sjunker nivåerna så påverkar kroppen. Och då kroppen. Snackar vi vatten. Vatten är bra. Titta, du börjar redan ta en klunk. Direkt, eftersom vi närmar oss slutet av arbetsdagen. Ja, vi har faktiskt en timme kvar här. Kaffet har sipprat ner ordentligt, så nu säger vi skål i vatten. Perfekt. Right. Och då är det ju så att barn har ju mindre kroppar, mindre volymer och då mindre vätskenivåer i kroppen. De kan inte lagra vätska på samma sätt, varpå att de blir uttorkade mycket snabbare då än en vuxen. Och det kan man ju titta på här, om man tittar på hur mycket ett barn förväntar sig att få i sig. Och då ska jag tälla, det här är jätteroliga, per oss. Ja, det betyder det? Det betyder att man ska ta det via munnen. Det här är ett sjukhusbegrepp som man inte behöver tänka på som allmänhet. Men okay. Vätskebehovet för barn att ges via munnen. Vid flaska, amning till exempel. Och då inom sjukvården så tittar vi lite på det här med 0-3 månader. Där ligger vi någonstans mellan 150-175 milliliter per kilo och dygn. Det blir ändå ganska stora volymer om man ser efter. Och då får man inte tänka att de 3-månaders barn ska definitivt inte drickas mätt på vatten, utan nej, här pratar vi ju bröstmjölk eller bröstmjölksersättningar av olika slag. Sen när man kommer upp när ett barn som börjar närma sig liksom året till exempel, ja, ni ser behovet sjunker lite grann. De behöver inte ha samma intensiva viktuppgång, och då kan man då få i sig lite mindre vätska. Och här när man börjar bli runt året, då äter de ju också via munnen, och man kan ju faktiskt äta sig sin vätska också. Till exempel via vattenmelon eller gurka eller liksom i maten, så är det ju vätska också. Och det lägger vi till när vi räknar på hur mycket vätska barnen behöver. Men du var inne på liksom, man kanske inte för tankarna nu till klimatet som råder, att man blir uttorkad. Man tänker kanske att det mest händer på sommaren. Ja, men precis. Men det är ju februari. Det är februari, och precis som Thomas sa, att vi har ju sjukt mycket smittor. Det är magsjukor, och ser man historiskt sett på, så kommer magsjukorna faktiskt att öka den närmaste veckorna också, om vi ser statistiskt sett hur det ser ut. Det vi har fått indikationer på just nu, det är att magsjukan i år verkar vara lite snällare än vanligt. Att det kommer någon form av kräkning, diarré, där en paus kommer sen en stund senare, en laddning till, och sen så blir det bättre och bättre. Mm. Så vi håller tummarna för det. Inget jag kan utlova, men vi siar om att det ska bli snällare i år, men att det kommer, att smittan kommer att öka. Mm. Och, ja. Ja, men visst är grejen också kan gå ganska fort? Ja. Från att det liksom blir akut? Det kan gå ganska fort, och det är så här, barn som då blir sjuka, för det är ju så mycket virus som far runt också, och feber. Får du feber höjs kroppstemperaturen, våran andning ökar, vi förlorar mer vätska via andningen, vi svettas och då sjunker vätskedepåerna. Och ett barn som är sjukt är ju inte supersugen på att dricka och äta. Nej. Och då går det snabbt neråt. Men är det bra då att försöka pila i dem typ saft, även om vatten är det bästa, men någon slags sockerlösning. Ja, och är det då virus- och feberindikation? Absolut. Saft, söta drycker, Festis, isglass är en sån här superbra grej. Obegränsat med isglass är ett hett tips när man behöver fylla på med vätska. En kontraindikation är de magsjuka. Så man behöver ju ha socker för energin skull. Men för mycket socker när man är magsjuk kan påverka att det blir ännu mer löst och ännu mer farligt. För osmotiliteten i tarmen rör på sig lite grann då. Den där huskuren, att man tar en stor brun amerikansk dryckestillverkares dryck och så rör man ur kolsyran. Mm. Är det en myt eller? Nej, den är inte faktiskt en myt, utan det funkar i viss del. Dels får du sockret och sen så hjälper det tarmen lite grann. Så att det används faktiskt även inom sjukvården. Mm. Även om vi har andra grejer också såklart. Ja, men i övrigt då? Vad ska man göra om man liksom misstänker? Det börjar tidigt. Ser man att redan vid dag 1 vid feber till exempel, eller vid magsjuka, att börja pytsa på extra vätska tidigt. Gärna att man byter då vattnet mot kanske vätskeersättning. Vätskeersättning innehåller både salter och socker, så att man får en bra balans av det. Så att man behöver den här balansen mellan salt och socker för att vätskan ska gå liksom från blod i
ut i cellerna, in i blodbanan och vice versa. Så att börja tidigt. Och om barn inte tycker det är jättegott att dricka det? Då kan man smaksätta det lite grann med någonting de tycker bättre om. Man kan till och med blanda ut i deras välling och ersättning. Så att det funkar, lurar att man lurar dem lite grann. Det man ska tänka på att när vi späder saker så smakar det inte så gott, så blir det ju svårare för i en stor mängd. Så man kanske kan liksom mixa lite på vägen. Men det finns förhållande hur vi blandar vätskeersättning så att det inte blir tokigt, så att säga. För man får inte rubba på de här blandningarna allt för mycket. Nej. Ska vi kanske titta lite på hur man vet eller märker om barn har fått i sig för lite vätska? Absolut. Och då tittar vi faktiskt på det här. Allmäntillståndet har vi ju pratat om 1000 gånger. Vad är allmäntillståndet? Jo, men det är att vi har ett barn som är pikt i blicken, ger liksom feedback till sin vårdnadshavare eller till den vuxna. Även om det är kortare stunder. Ett barn som är sjukt är precis som vi vuxna. De behöver sova mer. De blir trötta och det kan gå snabbt. Man kan sitta och äta och sen blir man jättetrött helt plötsligt och måste gå och lägga sig fast man hade sovit nyligen. Eller somna i tallriken. Får man bara liksom igång barnet igen och så här, ja, vad händer liksom? Jo, då är det okej. Då har vi ett okej allmäntillstånd. Kapillär återfyllnad är ett superspännande begrepp. Det handlar liksom om att om man trycker ner liksom, huden, fingerbädden till exempel, eller man kan trycka i pannan. Håll ner 5 sekunder och sen så släpper man. Och då ska då huden gå från det här vita bleka till rosa färgat igen. Och det här ska liksom inte ta för lång tid. Så en normal, det ligger någonstans mellan 1 till 3 sekunder. Tar det längre tid innan man är normal färgad igen, då börjar vi prata om att barnets cirkulation är påverkat. Så det, kan... det är ju ganska bra att kunna kolla lite. Det är faktiskt väldigt bra. Ja. Och det är en snabb indikation på hur barnet faktiskt mår. Mm. Okay. Gråter de med tårar, då är det bra. Då finns det ju vätska i överflöd. Gråter de utan tårar, och då är det inte det här fejkgråtet att jag vill ha det här, utan de är genuint ledsna, men det kommer inga tårar. Då är en indikation på att de faktiskt kan vara lite allvarligare uttorkade. Munslemhinnan, titta i munnen. Ni borstar ju tänderna på barnen regelbundet, så då ser man ju att den ska vara rosa, fin, den ska vara blank. Har vi en matt, torr slemhinna, blek eller jätteröd liksom, då ska vi också börja dra öronen åt oss. Samma sak ögonen. Ett barn, jag tror att ni vet att febriga ögon blir väldigt glansiga liksom, blanka, och de ser liksom annorlunda ut. Samma sak här, har vi normala vattniga ögon eller liksom börjar det se torrt ut och man börjar bli hålig runt ögonen, att det börjar bli mörkt och sådär. Ja, men då kan vi också ha tecken på en uttorkning. Okej. Okay. Andningen som vi pratade om, när man har feber till exempel eller när man är sjuk, så ökar vår andningsfrekvens. Vi förlorar mer vätska via utandningen. Jobbar man med djupa andetag, man får jobba eller att det går väldigt snabbt, då kan det också vara tecken på en allvarlig uttorkning. Pulsen, känn på barnets puls. Man kan känna det liksom i ljumskarna, man kan känna på handleder eller liksom uppe vid käkvinkeln. Hur känns pulsen? Är den regelbunden? Är den fyllig eller tunn? Överkurs kanske, men ni kommer känna skillnader, ni känner era barn. Turgor är, vill jag säga, ett slag om. Och det handlar liksom om det här med hudens spänst. Så om man tar liksom en frisk hud och lyfter upp den på handen så här till exempel, då ska den väldigt snabbt sjunka tillbaka och bli platt. Men har vi en förlängd liksom från att huden går från torn ner till att det blir platt igen, då tyder det på uttorkning. Okej, okay. Det är också ett bra då hemma. Det är ett bra sätt, och det går ju liksom att ta både på magen och på händerna och sådär. Det sjunker inte tillbaka och är elastiskt, då ska vi börja tänka att kanske behöver fylla på med mer vätska. Okej. Och sen urinmängd då? Och urinmängderna, som är omdiskuterade. Att många föräldrar säger att nej, men mitt barn har inte kissat på så här många timmar. Jag vill att ett barn ska kissa någonstans mellan 3 och 4 gånger per dag. Och det handlar inte om mängden. Det ska finnas en urinproduktion. Det där. Även om det kommer liksom 5 droppar så har vi ändå en urinproduktion. Och då är det ändå okej. Men 3-4 gånger per dag, och det ska komma ut någonting. Men det behöver inte komma de stora mängderna som det brukar. Och det här med att det är jättemörkt urin, tyder det på uttorkning? Behöver inte göra, det finns andra orsaker också. Ja. Men det är alltid bra att få i sig mer vätska då. All right. Bra handfasta tips, men vi behöver fler. Och som tur var får vi det också. Dels på en chatt, det går att scanna den här QR-koden, så kommer du till tv4.se där klockan 9 kommer Johan att chatta. Mm. Och sen kommer han också tillbaka. Ja, efter 11. 11.15 är du tillbaka och svarar på frågor. Ni kan passa på och ställa dem. Nyhetsmorgon@tv4.se-adressen och så chatt då från klockan 9 på tv4.se.
Tack snälla Johan. Tack så länge.